Hur mycket filer det kommer ta nu då? Så det som är till vänster, siffran till vänster, det är hur många frames-försäkringar jag har. Och den till höger är hur mycket, vet du det filen är som jag, ja, hur mycket filen är då. Så, se här. Ja, så våran utmaning då är att fylla igen hela den här double chesten med smält iron. Så vi kommer behöva kräva massor. Och ni som inte tycker om det kan bara sluta kolla mig en gång. Jep. Fortune 3. Behöver en silk touch. Där. Så jag kan använda den. Ja, iron. Har du gjort slimebollet offscreen? Har du gjort Nej, jag har inte gjort någon slimebollen. Det fick inte plats. Och jag måste... Eller, jag kommer antagligen göra den ändå, men... Du! Jag ska faktiskt göra en sak. Jag ska sluta rekorda. Okej, sådär. Det gick inte. Så Fortune 3. Vi behöver blocks. Ska jag sådär. Vi blocks. Jag har börjat filma. Lägg av, Fredrik. Kom igen då, gör en pop-up. Så jag slipper kolla över till min andra skärm hela tiden. Kan ha annat där. Hatar att ha en stor mic. Sladden är alltid i vägen. Okej. Så, vi behöver blocks. Blocks. Iron. Jag kan gå där. Där. Har du ostbågar? Gör det här. Självklart. Var ska jag lägga glass bottles? Whoops. Herregud. Var ska jag lägga glass bottles? Det är inget bra ställe för dem. Kan lägga dem där. Nej. Där kan jag lägga dem. utmaningen är... Alltså om du kollar på videon så kan du liksom förstå, men... ska redigera denna. Utmaning. Fylla upp en hel double chest. Så. Program, det är X-Story. Okej, så vi har det där. Vi behöver torches. Och det första jag kommer vilja göra här nu är att leta reda på min ender chest. För att jag har glömt eller gömt den bort någonstans igen. Ögat under streamen är totalt antal views. Hugo, om du kollar på videon så kommer du se. Vad är det för enchantments? Fish 4, Fortune 3, Fish 4, Unbreaking 3, Seed Touch 1, Sharpness 4 och Looting 3. Sa du videon var utmaningen? Ja, det gör det.
Jo, ni kan se videon. Det kan ni, det vet jag att ni kan. Okej. Mod Hugo Lennström. Okej, jag kommer behöva gå och leta efter min ender chest igen. Kan man alltid vara av var jag placerar dem. Jo, jag sa vad utmaningen var. Så här är den inte. Jag måste fortfarande skriva slash och skit. Min, alltså jag vet inte vad det är för fel på min Twitch. Jag har försökt tusentals gånger att fixa det, men nej. Oskar, det är där. De andra vet ju. Nope. Vilken skit. Jag är nästan helt säker på att någonstans har jag min dumma ender chest. Bara liggande. Har ni någon idé om vad min ender chest är? Okej, jag måste kolla då, Oskar. Så jag inte lagt upp fel video bara för dig. Nether. Nej, jag har 3 stycken. Och jag förlorade en där. Okej, hör alla nu. Hör ni? Hör ni? Ja, Oskar, det finns visst. Det finns visst. Okej, jag måste fortfarande hitta min dumma ender chest. Gör bara en ny. Om jag måste ha min Ender Eyes då. Kollar vi melonfarmen. Bra idé. Men jag vill i alla fall ha mina. Jag vill i alla fall ha mina Ender Pearls i alla fall. Jag vet inte, där. Där. Någonstans där. Nej. Nej, självklart inte. Jag behöver en mer obsidian för att göra en ny. Och en Ender Eyes som jag inte tror jag har. Jag har saker för att göra det då, tror jag. Eller? Har det? No. Skit. Vart sa lövet till andra lövet? Svar du löv mig. Lol. Jag ska kolla med villager när jag kollat på när jag kollat i mellanfarmen. Eller villagen. Nej, jag har inte någonting i the end. Jag är sällan där just nu. För jag enchantar inte speciellt mycket. Eftersom jag redan har massor. Och jag är på peaceful just nu. Bara för att jag måste hitta min ender chest. Annars dör jag. Så varför skulle ni från mig den här? Jo. No.
Inte här nere åtminstone. Inte där. Gud, det här går dåligt. Jag har protection 3, protection 5, protection 3, protection 3, protection 3. Vad finns i den chest? Jag vet inte exakt vad det finns, men jag tror det finns någonting. Och sen vill jag använda det för att cava så jag kan, så jag liksom inte behöver dra hem en gång när jag fyller inventory. Någonting här. Nej. Oh wow, det här går inte bra. Nej. CQ, nej. Det är helt random. Man kan liksom inte bara säga varför den känns en stone pickaxe, för jag känner för det. Man kan liksom inte bara säga så här, du får det och det i den enchantment leveln, för att ja, det går bara inte så. Det är helt random. Ja, och att i denna snapshot så kan man bara levela, eller så kan man bara gå upp till 30. Så Siki, nej. Det kan man inte, det är helt random. Vad har du för mods? Jag har inga mods. Det är en snapshot. Jag måste. Sen det måste vara någonstans där jag bara helt och inte ser den. Okej, okay, får gå och kolla i. Vad ska jag kolla först någonstans? Just det, ja, just det, jag vet, vet slimefarmen, slimefarmen. Slimefarmen är rätt. Jag vet att den är i slimefarmen nu. Jag är nästan 100% säker. Jag visade mina enchants på mina tools förut. Jag har blaze rods någonstans. Jag tror jag har det. Jag vet inte var jag har det. Okej, okay, så har jag någonting speciellt där som vill vara med mig. Nej, okej, okay, vad har jag i? Oh, det är mycket saker. Massa emeralds. Jag tänker inte ta iron härifrån. Jag vill ha riktig iron. Alltså ny minad iron. Okej. Okay. Ni som inte har sett detta stället. Det här är slimefarmen. Det tog det ungefär en vecka att bygga slimefarmen. Jo, oh, fel. Vilken snapshot, 23B. Jag har en till en chest, men jag vet inte vad den är. Jag tappar bort det, vi måste göra några stycken. Några fler. Varför inte 24, vadå 24? Och CQ, oj. Vad smart. Ah, varför inte 24? För att den är fortfarande buggy. Jag vågar liksom inte uppdatera allting. För att jag måste. Jag måste såhär, göra backups. Och måste testa den så att allting funkar. Till exempel att gå till the end måste jag testa varje gång. Så att det överhuvudtaget genereras. Innan jag liksom vågar göra det. Så. Sådär. Coola musen, du kollar inte på hela videon som jag precis lärde upp. Alla kollar på hela videon om livestreamen, annars kommer ni inte fatta någonting. Vad behöver du så mycket iron till? Pistons, buckets och så vidare, helt enkelt. Det är massor man behöver iron till. Iron är det bästa. Så jag tror jag är redo här nu. Nästan, jag behöver vara wood. Och var vi ska cava någonstans är vid villagen.
Ja, Siki skrev smart. Går jag rätt nu? Nej, det gör jag inte. Okej. Sorry för kvaliteten. Det är bara XSplit som gör den kvaliteten. Det är bara hur det ser ut när man rör på sig. Om jag står helt still, då kommer det bli bättre kvalitet. Men det blir fortfarande dåligt för att jag inte är på HD. Så att ni kan se att det blir mycket, mycket bättre kvalitet. Det är bara när man rör på sig. Istället för att göra det laggigt. Och så att framesen droppar. Så istället så sänks kvaliteten. Ja, jag spelar in just nu. Jag kommer spela an till allting. Så många... Okej, det är tillräckligt. Är det någonting... Just det, jag måste... Jag måste ha en... Jag ska sänka ljudet. Bara lite... Har ingen iron. Har ingen iron. Har ingen iron. Jag har så lite iron. Det är helt galet. Ah, ja, vi får la stå och elda lite då när vi behöver iron. För jag behöver en bucket. Japp, idag kommer episode 7. 7. Okej, sätter på det på normal. Hur viktigt alla bibor i detta stället är nu? Du ser det här stora huset här. Det här är stället, det här är som varenda dörr och domma är som ett hus. Varenda en av domma dörrarna är som ett hus. Och ju mer dörrar, desto mer villager kommer det kommer de breeda då. Ja, Hugo... Grejen är att jag behöver så mycket pistons till mina projekt liksom. Det är helt galet hur snabbt iron går åt då. Ja, rolig cave. Tack Felle. Exis, vad har du för dator och vad ska du köpa för någon? Jag ska inte köpa någon ny dator på jättelänge antagligen. I så fall kommer jag uppgradera den med till exempel som en ny processor. Jag har en Taurus Extreme. Är det en hund? Ja. Oh, forest fire. Där var en grotta. I Deathly, vad heter det? Deathly Land heter det. Au. Då hade jag, vad heter det? Jag ska kolla vad det heter. Herr Sommer. Och vad ska jag ha för dator som serverdator? Min gamla dator är ominstallerad. Nej, det heter inte Sortex Family. Det är inte Sortex Family. Eller vänta, gjorde jag det? Vänta lite. Ja, jag blandade ihop det. Jo, det är Sortex Family, jag använder det. Jag använder Hair Summer i andra Let's Play som kommer komma upp senare. För jag har redan börjat spela in dem och det är därför jag blandade ihop dem. Jag använder Sortex Family. Iron, wow. Okej, mysig grotta. Jag accepterar alla på Steam, ja. Vad sa kung? Vad spammar han? Ser ut så. Jag heter Reese_89. Inget X i början.
Aha, okej. Hur går det lugnt alltså? Precis, vad spelar du för Steam-spel? Jag spelar Portal 2, MW3, Saints Row the Third. Som spel. Inte Diablo. Var du där? Hur länge har du köpt Minecraft sedan beta 1.1? Black Ops kör jag på... alltså, jag kör inte Xbox jättelänge, men jag kör andra kort på Xbox som MW2 och Black Ops. Och vad är det här? Jag har inte PS3, nej. Jag älskar MW3, ja. Eller inte älskar, men jag gillar det. Tycker det är kul. Just det, jag spelar CSS också. Ibland. Har du Xbox Live? Såklart jag har. Herregud, jag tror verkligen att jag spelar kod och sånt om jag inte har Xbox Live. Det skulle vara löjligt. Ska vi MV2 till PC? Jag ska göra det någon gång. Någon gång ska jag göra det. Snart tror jag kommer få gå över till Frapsy istället bara för att jag... ska kolla hur mycket det är. Vad är det för mätare i hörnet? Det är att jag rekordar med X-Split. Eller vad säger jag? DX3. Jag frågade docken faktiskt. Om hur... för att i hans senaste World Tour så pratade han om att han vill kunna ta filerna som han rekordar med X-Split till och göra dem till så man kan rendera dem och sånt. Vilket kan vara lite klurigt för att de är en konstig fil. Väldigt konstig fil som jag inte fattar någonting om. Och wow! Det var inte lite skeletons. Au. En till. Weird. Jag har inte Days, nej. Jag har sett Basher spela det. Det ser ut som att en fin klocka. Det är vänstra, det här. Det är hur många FPS jag har just nu. Och detta, det som är 30 hela tiden, är hur många... vad heter det? Hur många frames som videon kommer bli. Om man spelar upp den i program. Exvis, köp det äger vi kan lira. Jag vill inte köra det. Jag gillar inte det där Days. Jag tycker inte alls det är kul. Jag har sett många spela det och jag har testat det. Jag tycker inte det är kul. Stor grotta. Det är en så typisk iron grotta. Liksom ingen lava eller någonting sånt. Men oftast kryllar de monster. Det är som att det inte är någon typ lava som lyser upp skiten. Okej, lava. Jag har installerat TF2, ja, men jag gillar det inte. Tyvärr. Alltså jag kan spela det, men jag fattar inte ett jävla dugg. Inte ett dugg. Jag förstår inte någonting. Det är det som är det tråkiga om det. Förstår ingenting. Seriöst. Jonsson Erik. Sådär. The Head Silver, nej, jag har faktiskt inte installerat den. Jag är den gratis? The Head Silver, vet om den är gratis, för jag vill testa den någon gång. Okej, Hugo, men du får hålla koll på streamen väldigt mycket då. Eller hur, chatten menar. Det är inte gratis, okej. Om det hackar, refresha. Har du något bra mod du kan rekommenda? Nej, vänta. Har du något bra mod och rekommendera? Aha. Det var den här. Ja. Typ Optifine.
Det är nog mitt favoritmod. För att det lägger till så många roliga saker man kan pyssla med. Och Sonic Youthers. Vad har jag förstått på din pick? Jag har F24 Fortune 3 och F24 American 3 Shielded Jet. Har du testat Ticket? Ja, det här. Kan jag vara en sån förbannad folk som inte för mig? Nej. Bara kompisar får vara det. Som jag känner och kan lita på. Har du eget textback? Gör det här. Eller ja, detta textback jag använder nu. John Smith som jag brukar använda är inte uppdaterat för ett punkt. Eller ja, Snapchat ändå. Så jag måste använda default. Men jag har ändrat lite grann i det. Jag har ändrat glaset och gräset. Nej, jag vill inte prata med någon på Skype. Okej, jag tror jag springer förbi för mycket iron just nu. Det är att jag vill bara lysa upp stället innan jag tar alla saker, men då bara springer iväg från sakerna istället och glömmer av dem. Au. Med kol. Oh, just det ja. Jag kommer levela upp till superhög level senare när jag minar allt detta. Det kommer vara awesome. Okej. GSO, nej, jag gör nog ingen server. Jag har server att spela på en fanns inte gör det så. När du grillar, det menar du väl? Nej. Man, kolla här. Nu har jag då massa coal ore. Om jag, när jag hugger det, då får jag XP av det. Så att sen jag placerar ut all den här kolen och hugger det. Då kommer jag liksom få massor verkligen med XP. Och när jag smälter iron ore. Nej, man får det bara av sådana att man inte kan placera ut igen. Hur får du XP av kol? Oh my god. Följ snapshotsen. Okej. Följ snapshotsen. Snapshotsen. Och det är nu jag inte har någon. Någon water bucket. Så jag kan inte använda det. Och jag inte har det på min bar. Jag ska hugga med fortune senare. Men just nu vill jag spara på inventory. Liksom saker som ben, string, detta, det där. Fast nej, inte string. Eller vad säger jag, inte sticks. Allt detta ska jag inte behålla. Typ det där. Bara för att jag vill spara på inventory. Det är gratis att livestreama på den hemsidan. Och man kan ha eller hur många folks inne som möjligt. I mean, unbanded mine.
Jag har köpt DX-tröja. Har du hört låten Sharing Gamer? Nej. Har jag startat en server? Nej! I så fall skulle jag gjort virus på det. Så jag skulle ha gjort uppdateringar på det. Nej, modda inte Oliver T. Kan vi inte ha några mer mods? Kolla på 90 EQ, när det gör inte. Gillar du Minecraft? Ja. Du går förbi massaren. Ja, jag vet. Jag är så dålig. För jag vill lysa upp stället först och liksom explora innan jag tar allting. Men jag glömmer inte. Jag glömmer bara av alla här ändå. Jag gillar inte League of Legends, nej. Gillar inte någon LoL, WoW eller Diablo. Tycker verkligen inte om de sorts spelen. Jag vill inte förstöra den ifall det är typ 4 spawns eller någonting sånt galet. Jag tror det är spawning case bearer. Eller? På andra sidan. Nej. Fraps och DX Story är bra. DX Story om din dator inte är den bästa. För att DX Story kräver, eller man får mindre lag med DX Story. Oskar, du får inte, absolut inte göra reklam för din egna livestream i min livestream. Nej. Findus, alla dataspel är ganska overkliga. Om du inte tycker om, alltså Minecraft är inte verkligt på något sätt egentligen. Samma med COD, det är inte verkligt. Inte alls. Men jag gillar det ändå, alltså. Vem vill egentligen spela ett superverkligt spel? Jag fattar inte. Oh, ett slag. Ah. Gillar du Battlefield? Nej, jag spelar ingen Battlefield. Eller, jag spelade Battlefield just 2:an för länge, länge sedan. Jag gillar spel som COD, nästan alla COD. Jag gillar inte Battlefield bara för att de är väldigt utdragna när man ska spela multiplayer oftast. Och att de är alldeles för verkliga liksom. Det är... Jag gillar mer hastiga spel som är lite enklare som COD. Man måste vara väldigt, man måste ha reflexer på det typ. Det går fel. Lämna ett hål. Hej med Elil. Vet du något coolt faction namn? Wow. Han kom hit. Oh. Så det är inte tillräckligt med ljus. Aha. B för inte hastigare än koden. Majla är från 90 EQ, ja. Ah, kom igen. Jag tror jag borde göra det. Bön.
Rubin. Oh wow. Och jag blir slagen till döds. Av en zombie. Okej, jag ska försöka fixa det här dumma med att jag inte kan banna folk med en knapp. För det är jädrigt störande. Som att jag måste skriva namnet då. Och för oss är det sådana konstiga namn. Jag spelar in. Nej, får fan inte. Time out. Jag vet inte hur man fixar det heller med det här att man inte kan banna folk. Alltså ibland bara helt random. Oh, där funkar det liksom. Jag har inte kollat på CSGO-trailen. Detta går upp på YouTube när jag kan inte sätta på någon musik. Så vad måste jag gå in på typ Incompetech eller vad heter? Gillar du Diablo 3 eller nej? Jag gillar inte något WoW, LOL eller Diablo. Gillar du Assassin's Creed? Jag har aldrig spelat ett spel faktiskt. Botta då? Vadå botta? Dota? Nej. Dota är väl nästan exakt som WoW? Eller? Jag spelar inte något sånt spel. Det är WoW. Om jag inte gillar WoW, då gillar jag inte Dota. Så, lille fråga. Gillar du Terraria? Alltså, jag skulle aldrig gjort en let's play på det, men jag har inte liksom köpt eller någonting. Så jag vet inte om jag gillar det. Kanske någon gång. Åh, oh, hej. Au. Au. Där nu. Okej. Okay. Lapis. Teamen kallar den är gratis. Va? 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 CSGO. Alltså jag fattar inte riktigt. Det heter Global Revolution. Nej, vad säger jag? Global. Fan säger jag? Global. Någonting. Jag vet om det när jag hör det. Global Offensive, okej. Okay. Revolution, är det något annat spel då? Antar att det är det. Jag känner igen det. Global Revolution, eller Evolution. Eller vad det nu är. Nej, jag gör ingen co-op med random personer, det måste ni förstå. Nästan 100 personer inne, kan vi få upp till 100 personer? Har aldrig varit inne 100 personer samtidigt, eller kanske har, men jag har inte sett det i sådana fall. Alltså grejen är att den här att
få en hel double chest med iron kommer ta några timmar. Så jag tror inte jag kommer lära mig mer efter det. Nå, fel. Är det 100 kant eller nej? Va? Eller jo, det, ja, det är 100 stycken som kollar då, ja. Vad menar du? Vilket spel spelar mest Minecraft? Okej, så jag ska kolla hur stor filen är som jag har rekordat i nu då. Okej. Varje minut är en gig, okej. Ungefär. Jag kommer nog ladda upp hela streamen i typ 2 stycken delar tror jag. Istället för typ 15-10 minuter eller någonting sånt. För det är dåligt. Det blir alldeles för mycket att rendera och sånt. 100 stycken. Oh, exakt 100. Det kommer gå ner till typ 99 då. 97. Okej. Vilket spel tycker du är sämst? Jag har inte spelat alla sämsta spel. Sämsta spel som jag faktiskt köpt eller någonting sånt. Och det varit när konstiga spel till PS2 som... Jag kommer inte ihåg. Sämsta spelet som jag köpte detta året typ. Det måste vara... Eller... bla bla. Sämsta spelet som jag köpte till PC eller Xbox. Det måste vara... vad heter det här spelet? Ja, jag måste tänka. Men det var det hette. Det var väldigt dåligt i alla fall. Det var inte kul. Jag hade massa. Jag hade redan massa torches. Eller kol. Skaffa lite här. Och vi skriver alla nummer, det är hur många som är inne. De tror att jag inte kan se numret hur många som är inne. Det kan jag, det är bara sällan jag kollar. Vem är bäst M... Vad är det bäst M3 eller BF3? Jag spelar inte BF3 längre. Jag brukade spela BF3 men... Ja, eller jag spelade BF3 liksom några veckor, sen tröttnade jag mig en gång. Det är bara alldeles för utdraget känns det som, för det tar så lång tid att levla. Och jag känner liksom inte för att spela exakt samma hela tiden. Och jag gillar mer rastiska spel. Går det någon sport? Jag gjorde det. Jag gick i fotboll. Jag har bara hittat en enda span i den här stora Ambermine-en. Ska vara detta kolet. Nej, en. Okej. Okej, va? Alltså om ni... Ni behöver inte fråga vad det är för någonting jag gör för att det är Kiva. Alltså om ni kollade på vad heter det? Livestream announcement videon, då kommer ni, då förstår ni. Och jag ska börja ladda upp en portal 2 video.
Mina filmer. Sådär. Se om mitt internet klarar av det. Borde det göra. Ja, skolla här. Bredbandskollen. Livestreamar jag och laddar upp samtidigt. Ska se vad mitt internet gör. Åt det. Åt saken. Sju ner. Tar långt tid att bredbandskolla. Och 43 upp, okej, bra. Då borde livestreamen inte lagga. Det hoppas jag. Vad har du för dator? Jag har en First Extreme. Jag har faktiskt ingen redstone. Det här är ett, nej det är inte. Kom på det efteråt. Lukas, den hittar inte han. Alltså jag vet inte vad det är. Jag fattar inte hur det kan vara så bra internet. Det kan finnas så dåliga som liksom tar timmar och timmar och timmar att ladda upp en 20 minuters HD-video. Sen finns det internet som man kan ladda upp en 20 minuters HD-video på 5 minuter. Det är liksom galet verkligen. Vilken level är du i BF3? Det var så länge sedan jag spelade, jag vet inte. Jag spelar inte super mycket på min LP-värld faktiskt. Jag spelar egentligen bara... Jag spelar, men jag spelar inte super mycket. I så fall är det egentligen bara på kvällarna. På dagarna så spelar jag in annat sak. Eller annat, eller ute. Eller gör något annat typ. Ute är jag inte jättemycket på sommarlovet. Okej, full inventory. Jag ska sätta ut min chest nu. Okej, så kan jag ta upp den. Och droppa av skit som jag inte behöver. Sådär. Se vad jag behöver mer på hotbaren. Ingenting. Tror inte. Nej. Ha med EP-skrive. Jag vill inte ha någon i Skype just nu. Vem är bäst på Minecraft? Vem är bäst på Minecraft? Vi skrev det 2 gånger. Hitta vilse här i. Hitbord. Oh. Tycker inte det är superroligt att gå kiva. Men jag gör det. Jag måste ju liksom göra det. Det måste. EP, jag vill inte prata med någon i Skype.
Det var så. Visst, Kraft, jag tänker inte svara på den frågan. Hur många levels behövdes dina för dina diamond pickaxes? 30. Alla är 30. Nästan. Men det är bara den nya snapsen så. Vill inte ens ha den. Finns ingenting här. Ja, den fanns det. De som har portal 2 och spelar multiplayer med dig någon gång. Kan de som har portal 2 spela multiplayer? Finns det verkligen multiplayer portal 2 så här fler spelare än 2? För om det inte finns, vet du inte vad jag snackar om. Eller vad du snackar om, menar. Hur känns det att vara awesome som mig? Sluta skryt. Eller egentligen skryter han inte, men det gjorde han. Det gör han. Tittar du på CMB Minecraft när han lägger ut en ny video, ja? Hur många tittar? Det står där nere. Det är en röd gubbe och så är det 109 stycken som kollar. Och så står det där. Underben. Enderman. Vart är du? Oh, hej. Hur ska du hitta hem sen? Alltså jag vet mina koordinater, herregud. Och hem hittar man alltid om man vet om sin värld. Om man liksom kan den. Jag kan den rätt bra. Jag är rätt bra på att hitta det där. Det. Vänta. Hur hittar du de svarta sessionerna? Jag craftar dem. Det är endermans också. Eller vad säger jag? Ender chests. Vem sa... Lars och Turk, man kan inte spela multiplayer med någon. Man kan bara spela co-op, vilket är 2 stycken spelare. Eller kan... Jag vet inte. Anton, vad menar du? Vadå nej, det är bara. Vem sa hur många det var? Jag accepterar alla posting. Men jag blockar de som skickar dumma frågor. Och spammar.
skulle, au. Au. Dö någon gång. Hur ska jag spela ME2? Jag har inte ME2. Har jag bara på Xbox. För någon dag sen så, om ni vet vem Mine, jag tror han heter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Om ni vet vem det är, alltså han, jag har länge haft han blockad, för han skrev alltid först på mina videos, vilket jag hatar. Och så jag blockade han. Och för en stund sen, för några veckor sen då, så eftersom jag accepterar alla på Steam, då accepterar jag liksom, då liksom kollar inte vem det är, jag bara spammar och spamklickar på alla som har förfrågat. Och då var han där, och då började han tjata på han, blocka mig. Tills så gav jag upp och gjorde det. Och samtidigt som detta, han tjatar alltid på, kan vi skypa och spela, ska vi skypa, ska vi spela MV3, ska vi skypa eller ska vi snacka, och sådana saker hela tiden. Vilket jag har sagt typ hundratals gånger om att jag tänker inte skypa med random personer. Och speciellt inte sådana som tjatar om det. Så, och han bara fortsätter. Och han fattar ju inte det att, ja, han fattar inte att det är väldigt jobbigt då. Och nu blockar jag han och han bara nej. Han blir bara sur. Det är jättekonstigt att han fortsätter också liksom. Han är blockad från Steam och YouTube nu. Alltså Lasterturken, vet du vad, hur Portal 2 funkar? Det finns ingen multiplayer, det finns bara co-op. Och då kan man bara spela två stycken. Så man kan inte spela multiplayer, alltså fyra stycken. Eller mer då. Och Lasterturken, om du fortsätter fråga samma fråga som är omöjlig att svara på, kommer jag banna dig. Min mus beter sig väldigt, väldigt konstigt nu också. Ah, det var fel. Fel. Vet du det? Ja, fel. Hur blockar man personer från YouTube? Man går in på deras kanal, så finns det lite pil på flödesidan. Jag tror det finns på den vanliga också, eller på den för den andra också. Och där finns det lite pil, så finns det skicka meddelande eller blockera användare. Voxberg, jag har alldeles för många på Xbox. Plus jag spelar aldrig, så jag vill inte sätta igång det bara för att acceptera det. Ha en redstone ore. Herregud. Det var det sämsta. Jag kommer ingenstans här. Nej, jag kommer absolut ingenstans. Anton, jag kan se. Sluta spamma hur många det är som kollar, för att jag kan se det själv. Och hur kom jag hit igen? Aha, okej. Okay. Hur kommer jag ens härifrån? Här eller? Nu? Okej, jag är helt borta här nu. Hur kommer jag härifrån? Här uppe? Nej. Vad? Hallå? Jag har ingen aning om man kommer härifrån. Hur kommer jag in hit? Jag vet att jag kan mina rakt upp, men jag vill hitta min unbanned mineshaft som jag kom ifrån. Jag är 12.
12 år. Så jag fattar inte var jag kom ifrån. För här nere var ju bara detta. Och det var där jag gick ner typ 20 gånger för jag trodde det här var rätt väg. Eller? Ja. Jag har en... Just nu passar vi en hund. Men vi har en katt också som är livrädd för hund. Du täppte igen det med kol... Med din kol... Va? Varför ska jag ut det? Jag måste kolla om jag gjorde det. Jag har 500 i en häst, 2 katter. Grattis. Ah. Täppte jag igen. Var det där? Ja, men det här var ju vatten här uppe. Nej, det var bara vatten här uppe så. Har ingen aning. Jag har kollat på mina PM på YouTube. Alltid. Jag svarar inte på alla, men jag kollar dem åtminstone. Svarar inte på serverfrågor. Får för många av dem. Fattar inte varför ni inte fattar att jag kommer lägga upp alltså uppdateringsvideos när jag får igång servern och sådana saker. Så ni behöver absolut inte fråga liksom. När och sådana saker. Oh, hittade! Vänta. Va? Hur kom jag upp dit? Okej. Okay. Jaha, men no. Okej, jag vill ha en vatten water bucket menar jag. Så jag tänker gå och crafta en. Men jag har en iron ingot, okej. Ifall det inte räcker. Sådär. Ja, coola musen är bannad, ja. Nej, timeouta tror jag. Jag vet inte. Hur kräftar man en the chest? 8 obsidian runt en eye of the ender. En eye of ender tror jag heter. Jag vet inte. Når inte. Wow. Okej. Sätt ut den här och lämna lite saker i den. Jag ska göra en iron farm. Tror inte ni kan höra mig nu. Det kommer inte komma någon 1.2.6. I så fall så är det rätt konstigt. Det borde inte komma än för att det kommer komma 1.3.
hur man gör en iron farm. Man gör som docken. Man gör som dockan. Men inte går det hållet. Kolla, P12 Arvid. Alltså, han har verkligen inget liv. Han har verkligen inget liv. Han har gjort minst 20 accounts nu. Kanske upp till 30 till och med. Vi har bannat alla av dem. Och han bara fortsätter skapa nya accounts och göra samma sak. Jag fattar inte hur han orkar. Jag fattar bara inte hur han orkar. Varför heter man P12 Arvid? Varför heter man P12 istället? Ban Miss Q. Oj. Fan. Så. I don't wanna miss this thing. Au. Är någon som vet hur man kan IP-banna? Au. Om man kan göra det. Miss Q fortsätter sig ända kaps och håller på så här. Han har ingen kuk och sånt saker. Om då Arvid, ja men ändå. Au. Au. Nej. Vad är IP-bannat? Jag kan banna någons internetadress så att han kan inte... Han måste liksom connecta sig till ett annat internet för att kunna ens komma in på min... Eller för att ens kunna skriva någonting på min stream då. Så att han inte kan göra en ny account hela tiden. Men... Wow. Au! Nej, fan. Mitt svärd kommer att gå sönder av förstörd cobwebs. Drick mjölk, men jag har ingen mjölk. Jag tycker det är löjligt att man kan överhuvudtaget dricka mjölk för att bli av med potion. Och att jag tycker bara det är först, eller det klagar upp inventorien. Med massa mjölk. Sharpness 4 och looking 3. Det är liksom såna jag vill ha. För att jag vill inte ha några med fire aspect eller knockback. För att de knockback bara gör till exempel på skeleton. Så man måste springa efter dem i sådana fall. Och då skjuter de bara mer. Och sen på creepers är de bra, men de är superenkla ändå. Jag ska modda epa om en stund. Ta. Mod epa 1337.
Varför vill du inte ha koll utan... Va? Varför vill du... Varför vill du ha... Inte ha... Kol utan kolår. Varför vill du inte ha kol utan kolår? För att... alltså om jag använder fortune med en gång, då får jag super mycket kol och då får jag för mycket... Eller då får jag för lite inventory space. Eller ja. Min inventory blir full mycket snabbare i så fall. Det är lätt att göra så här och fortune det senare. Jag tror att man måste vara admin för att banna någon på en kostnad. Ja, det behöver man. Ska du spela Citans Row the Tired? Pippen är P12 Arvid. Nej, inte. Oh. Jag vet inte om jag kommer fortsätta jobba på slimebollen. Om du undrar vad det där röda är, så är det min DX-story. Så jag använder för att rekorda det här. Jag vill börja använda DxStory, men det tar upp så mycket hårddisk. 20 minuter tar liksom över 200, nästan 200 gigs ram. Eller vad säger jag? Gigs hårddisk överhuvudtaget. Det är lite konstigt. För att Fraps skapar mer lag. Chest cool. Men jag vill inte ha iron. Jag vill inte ha sån iron. Det tar bara upp på inventorien. Okej, jag ska ta en paus för att skaffa kol nu. Jag tror jag har rätt mycket. Jag ska bara ta typ iron. Jag är tyst. Okej, så jag vill hitta en ny grotta nu, tror jag. Eller inte. Nej. Nu har jag varit här. Lag. Vad ska jag spela mer Minecraft i? Jag får inte spela någonting mer. Jag har bara 29 iron. Wow. Det här kommer ta evigheter. Nej men hej. Om man hoppar nu kommer han märka mig. Kolla nu. Jag kan gå supernära honom. Jag kan stå här. Jag tror jag kan gå ner dit. Ja, det kan jag. Kolla, han kommer inte upp och skjuta mig. Men om jag går ner här. Bam. Weird. Tror jag förlorade min water bucket. Äntligen lite redstone. Äntligen massa redstone. Har inte någon diamond? Kommer han ta den när som helst. Jag hatar när det händer. Kan du ha vatten här?
sådär. Hatar de här multiplayer bugsen. Fel. Wow, slime. Hej, slime. Hur mår du, slime? Oh, det är många. Det var ingen diamant, det var lapis. Här var det lapis. Fel och lava. No. Jag tror det är en mer. Ja, det här. Oh, diamond. Awesome. Hur ska jag komma till den? Så att konsumenten kunde komma. Nej! Fan! Helvete! Förlåt. Oh, wow. Två diamonds. Vem bryr sig? Jag har snart slut på diamonds också. De kommer behöva gå branch mina. För att få typ några stacks igen. Okej, ska lämna lite saker. Vad är branch mine? Oh, wow. Där man minar. Som lion. Får man höra för som man är spelsprånget? Ja, men det är nu en fraps. Ja. DxStory får mycket, eller man laggar mycket, mycket mindre med DxStory. Man kan, man har också mycket, mycket inställningar, jag kan visa.